Välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Jag tänkte i denna video så ska jag bara berätta lite snabbt om varför jag inte kan streama. Jag tänkte också berätta vad jag gjort i helgen och visa lite videos därifrån. Och jag tänkte även, vi kör en liten highlight-video i detta också så att det blir lite längre. Så det kommer i slutet. Om ni gillar det så glöm inte lämna en tumme upp, så skulle jag såklart uppskatta det jättemycket. Det vore skitkul om vi kan nå över 100 likes i alla fall. Men till varför jag inte streamar då. Det är på grund av att mitt nätverk ligger nere. Det är skitkast just nu, så att jag väntar på en tekniker från Telia som ska komma hit och fixa i ordning det, för det funkar inte. Så fort jag försöker streama så laggar hela datorn ihop. Så jag hoppas att denna veckan att han ska komma och att han fixar i ordning det och bara löser det. Så att jag kan vara live snart igen och att vi kan snicksnacka lite mer. Men till helgen! I fredags så jobbade jag. Sen åkte jag från jobbet, så åkte jag ner till Hässleholm där min pappa bor. Så hängde vi hos honom hela fredagen, grillade, vi käkade jättegott. Bara hade det skitbra, jättebra väder och allting. Och sen i lördags så tog vi buss och tåg ner till Malmö ganska tidigt på morgonen och mötte upp min lillebror som bor där. Och därifrån så tog vi sen tåget vidare till Danmark. Det ska tilläggas att jag hade ingen aning om vad vi skulle göra, för att i och med att jag fyllde 30 för ett tag sedan så var det detta jag fick av min pappa i födelsedagspresent. Så det var en hemlig resa. Så fort vi kom ner till Danmark så bytte vi tåg och åkte vidare till Nivå, alltså till backen. Det är Tivoli, eller ett nöjesfält, där vi körde femkamp, där jag vann. Väldigt stort över båda två. Så jag är skitnöjd, och det är inte dem. De är inte alls glada. Så jag hoppas verkligen att de tittar på denna filmen. Så är det någon dislike så är det säkert de som har lagt det. Vi körde lite skytte, vi körde lite revolver, vi kastade boll på tallrikar som skulle gå sönder och så vidare. Så att det var en riktigt härlig dag. Bara käkade gott och hade skitmysigt. Sen drog vi ut tillbaka till Malmö och gick på och spelade, vad heter det? Shuffleboard på biljardhuset, tror jag det heter. Skitmysigt, drack lite öl, fick det bli, hashtag vuxendricka. Sen tidigt dagen efter så tog jag tåget direkt från Malmö. Jag tog mig vidare upp till Jönköping. Så på DH, fasiken vad kul det var. Det var riktigt roligt, jag fick träffa ett par av er i alla fall. Det var askul. Jag fick även hänga en hel del med L22. Jag är verkligen high-tech program, alltså. Laddat ner en app. Hur är läget? Det är väl. Hur är det väl? Det är bra. Helt slut alltså. Så mycket ljud och sånt. Det är nice. Långa resor. Och högt ljud. Vi träffade Tabes som jag också pratade lite med. Dessutom så fick jag vinka lite på Zytros och Frolle, som tyvärr satt och streamade så vi kunde inte snacka, men det var skitkul det också. Kronvall fick jag hänga lite med och prata lite snabbis med. Han hade lite bottom, men bara hälsa på allihopa, skitkul. Så till Dreamhack Winter kan ni nog räkna med att jag kommer vara där, och jag kommer sitta där ett par dagar i alla fall. Jag ser verkligen fram emot det och längtar som fasiken redan. Så att det var min helg. Så jag tycker väl att vi rullar vidare och så kör vi lite highlights från streamen medan jag inte kan streama. Så har ni någonting att titta på i alla fall. Så glöm inte likea videon, glöm inte prenumerera om ni är nya, och glöm inte att dela det med era vänner. Det uppskattas jättemycket. Det går skitsnabbt på min kanal och jag bara längtar tills vi når 10 000. Det är fasiken inte så jäkla långt borta ändå. Jag hoppas och verkligen ber om att vi kan nå så långt. Med det sagt så hoppar vi rätt in i lite highlights. Ha det bra! Hunting! Ja, det är gott! Den är åt... Nej, den är bakom dig! Okej, ha det gott med den jäkla no-scopen och direkt efter han. Jag lever då!
Nej, kolla nu när du tabbar. Kolla nu när du tabbar dig, gå in. Called it. Har du någonting? Jag har 100 kvar nu. Jag kommer snart ta slut. Tjena Tompa. Fan vad nice att droppa in här alltså. Nej. Du, säg inte att det var killen med studsmattan bara. Nej, det var inte. Nej. Jag blir så arg.